Vad gör oss till människa? I tider som detta. Vad skiljer oss från dyrna? Kärlek. Sov. Hopp. Jag tror vi alla kan ha gått av ett litet avbräck med den skräckliga vardagen. Är du okej, Annie? Att överleva är inte nog. Vi människor tränger att följa. Hotellet är sen. Dere vill nå få ut ett masker. Det är skillnad mellan dere och skuespillet. Vad är skuespillet? Mamma! Alice? Har du sett en liten jente? Ja? Allt är en del av teatret.